Ideologier. Definition. En sammanhållen idé om hur samhället ser ut, bör se ut och hur man kan ta sig till hur samhället bör se ut. Begreppet ideologi har ingen entydig definition, utan det finns flera olika definitioner på vad som menas med en ideologi. Det finns det som har en ljus syn på begreppet ideologi, men det finns också det som Marx till exempel som har en mörk syn på begreppet ideologi. Marx gick så långt att han kallade ideologi för, citat, falskt medvetande, slutcitat. Man använder sig ofta av ideologi för att försvara sina egna politiska handlingar till exempel. På det sättet är ideologi nära kopplat till maktbegreppet. Inom ramen för de klassiska ideologierna brukar man tala om liberalism, konservatism och socialism. Det finns även exempel på nyare ideologier som formats efter en viss samhällsfråga. Så som till exempel ekologism som fokuserar frågor rörande klimatet och miljön. Liberalismen tror på den enskilda människans frihet och möjlighet att få välja sina egna vägar i livet. Det är människans frihet och kreativitet som ger upphov till nya innovationer och idéer inom till exempel teknologi och vetenskap. Liberalismen menar att det är marknaden som ska styra och inte staten. Man är till exempel emot att staten ska äga bolag. Socialismen växte fram som motreaktion till de dåliga villkor som många människor levde under i samband med industrialiseringen. Där man hade dåliga löner och dåliga villkor i fabrikerna. Man ser det gemensamma som lösningen på samhällsproblemen. Man ska gemensamt äga fabriker till exempel snarare än att enskilda personer ska äga dem. Socialismen är för att staten ska äga bolag och staten ska ta en aktiv roll på marknaden. Konservatismen uppkom som en reaktion på den blodspillan som var under franska revolutionen. Konservatismen menar att det som är bra i ett samhälle ska bevaras och utvecklas vidare. Konservatismen menar att det som är bra i ett samhälle inte ska kunna slängas ut från detsamma genom en revolution till exempel. Vi ska nu titta lite på några begrepp. Ideologi. Begreppet ideologi kan man lite förenklat säga är en sammanhållen idé om hur samhället ser ut, bör se ut och hur man bör gå tillväga för att nå det samhälle man vill uppnå. Liberalism. Liberalismen innebär i korthet att man tror på den enskilde individen, dess förmåga och frihet. Man tror att det är individen som besitter förmågan att kunna föra utvecklingen framåt. Socialism. Socialismen menar att man ska möta samhällets utmaningar tillsammans snarare än att varje individ ska försöka lösa sina egna och samhällets problem och utmaningar. Man vill ha gemensamt ägande. Konservatism. Konservatismen handlar om att bevara och utveckla vidare det som redan är bra i samhället. Revolutioner ska inte kunna få bort det som är bra i ett samhälle.